Hejsan och välkommen till The Genesis Screen och ska del 2. Eller nej, jag ska fan, det blev inte så. Ja, nej men i alla fall. Ja, nu blev det så här att hon kom här mitt i allting och jag kan inte prata med honom liksom, att jag började skratta och så blev det inget seriöst av det. Så det är inte jätteseriöst. Men här kan jag koncentrera mig bättre om. Så det är vad jag kan göra när hon är där. Så det blir väldigt flummigt i så fall. Ja, vad är del 2? Ja, vad var det jag skulle prata om? Påsken. Jag firade påsk med hennes familj och det var väldigt mysigt och så. Vad innebär påsken för er? Är det någonting ni liksom jämför med julafton eller typ midsommar? Liksom, det är ju en annan sak när man är liten då. Man kan klä ut sig, man kan gå som man gör på Halloween, gå ut eller godis eller gå som man gör på påsken. Man, jag vet att jag gjorde när jag var liten. Jag gjorde bykort, jag gjorde små teckningar, jag tror jag delade ut godis en gång också. Jag köpte en massa godis och så delade ut, så fick jag pengar, så fick jag godis. Men som mest fick man ju pengar hela tiden. För att, men det var inga stora summor liksom. Det kunde bli, men det blev inte. Eller? Fan vad konstigt det blev. Ja, men i alla fall när jag fattar grejen. Påsken för mig. Det betyder inte lika mycket för mig nu idag som ni gjorde när jag var liten. Verkligen inte. Det är samma som julafton eller midsommar har det här mot blivit en annan grej för mig. Förutom att jag tycker om midsommar då det är sommar, det är varmt och det är alla fulla glada, eller de flesta i alla fall. Och midsommar. Men jag är inte den som gillar att gå ut och supa bara för att det är midsommar. Jag gillar liksom att dansa runt midsommarsången. Jag vill, alltså jag, det är väldigt många som bara super sönder sig. Och jag kan säga att jag inte är en av dem som gör det. Det är en pilla, det är någonting speciellt. Alltså man ska inte dricka måttliga mängder. Men man kan dricka måttliga längder och sen när man märker att det börjar bli för mycket så ska man ju sluta. Men det är ju många som inte har den, eller som inte känner den gränsen där man bara, men jag orkar inte dricka mer nu, nu måste det bli vatten resten av kvällen. Eller att man behöver mer vatten och sen kanske dricka någon dricka till om man känner att man klarar av det. Det tycker jag är väldigt många små problem med det. Att de inte dricker och sen inte slutar dricka när de väl har börjat. Så jag sitter bara och tittar på mig själv hela tiden. Det var väldigt störigt. Den här sladden är totalt bra. Så är det. Nu har den inte lika vägen längre. Och sen att folk inte tar hänsyn till andras privatliv. Det är väldigt svårt och det är väldigt många. Det är någonting som jag kan tycka är väldigt respektlöst. Det är, jag vet att jag var sån när jag var i tonåren. Jag var som värst. Jag trodde att jag var så jävla cool och liksom så att jag började mässa med brudar som jag störde mig på, som jag hade träffat via nätet då och liksom, och de är säkert jättetrevliga eller så, men jag liksom, jag, alltså jag vet inte vad jag ska säga, för att jag ska känna så som jag känner så måste de ha gjort mig någonting för att jag liksom stör mig på dem. Och då måste jag liksom, eller jag gör inte det idag, men då när jag var i den åldern, då när jag var som värst, då liksom bara,
Ja, men typ som att ja, men du är ful äcklig, liksom, vad vill du liksom? Och jag har fått reda på att det är en av mina vänner som blir trakasserad av en sån här idiot. Och jag kan inte låta bli att bli så jävla förbannad för att det här händer. Liksom, hade jag varit idioten som satt bakom telefonen så hade jag inte slutat förrän någonting hände. Liksom, visst, jag slutade för att jag blev tråkad för att... ja, jag blev tråkad. Så länge man svarar så är det ju helt meningslöst att liksom förvänta sig att någon ska sluta, för det händer inte. Jag har sagt henne och polisanmäla den här bruden för att hon har verkligen gått över linjen till att vara liksom, hon är inte hotfull, men inte ens jag var så grov i min mun som den här, ja, bruden är. Och jag som person som ser från en annan synvinkel, och jag känner igen mig så fan om att jag var sån här och den åldern. Och det är väldigt fjortiskt beteende. Det är så jävla lågt så att det inte är sant. Och sitter den här bruden och tittar på min video nu, så säger jag förlåt till dig, för att jag insåg inte hur jävla dum i huvudet jag var. Och vilken jävla fitta jag var mot dig. Jag ber verkligen om ursäkt, det gör jag verkligen. Och jag skäms jättemycket för... dessa människor gör mig väldigt arg. För det finns ju som helst respekt i kroppen. Och... ja... för att tala om det. Ska det vara något mer jag vill prata om? Jag vet inte riktigt. Min och boy får jag sänkt lite. Nu säger jag att jag har börjat igen. Inte så jättig bra kaffe. Men fan också. Ja. Jag är väldigt kladdig. Jag klarar för det mesta. Joj, jag ska titta på möblerna, vad så är det. Nu är det så här att nu har vi hamnat i att torka. Det är så här att många har inte tid att lägga ut videos och vissa är uttråkade. Jag kan säga att jag inte har haft tid, jag har varit uttråkad, jag känner att jag inte kan för att jag inte har något att prata om. Ni får jättegärna komma med idéer om vad ni vill att vi pratar om, och kanske prata om något väldigt speciellt, eller om ni har frågor till oss som vi kan svara på i filmerna. Alltså, det är inga problem, ställ vad ni vill, utan det finns en gräns där. Hade du velat bli ställd den frågan som du ställer mig? Du måste tänka så, för att vissa saker tar man väldigt personligt och väldigt som olämpliga grejer liksom. Men ni får jättegärna ställa frågor. Mig kan ni ställa nästan precis vad som helst. Svara inte, då låter ni det vara. Nu låter jag väldigt tråkig, men... sorry för att jag verkar som en bitterfitta, men sånt är livet. Just det. Sen jag har flyttat till Göteborg så är det väldigt många som har påpekat min dialekt. Att jag inte pratar lika mycket skånska. Jag kanske borde titta på filmerna jag har gjort nu och sen kanske ta på vad jag hörde rätt innan. Men ja, det är många som tycker att jag har ändrat dialekt. Jag har ändrat tonläge. Eller typ när jag har fått... Jag märker det väldigt ofta att när vi är ute i affärerna och jag ska typ prata med
Hon som sitter i kassan liksom, så typ så fattar jag, ja men tack så mycket liksom. Att jag ändrar tonläge och hon bara, asså nu slutar jag och så. Jag bara, okej. Okay. Alltså det är ingenting jag tänker på själv, men alltså hur... Det är jättekonstigt att man inte märker det själv, att man liksom ändrar sådär. Det är ju som att ändra attityder från en sekund till en annan liksom. Var skitsur och sen var jätteglad liksom. Om man har sådana humör. Okay. Nu har jag inget par att prata om. Klockan är kvart över 10 nu på morgonen. Jag var uppe sen 7. Jag har inget att göra. Men om ni vill så kan ni höra av er till mail eller någon annan på kanalen. Som sagt, vi är alltid vi är för det mesta tillgängliga. Jag ska inte svara för alla, men jag är nästan alltid tillgänglig. När jag inte jobbar så jobbar jag. Det är rätt självklart. Men vi hörs, så är det bara. Ni får ha en fortsatt trevlig vecka. Ni får ha det bra. Ciao!